Hej, jag heter Kristoffer och just nu står jag på Sportfiskemässan 2015 i Jönköping. Bredvid mig har jag Johan Broman. Tjenare, tjenare. Hur startade du ditt fiskintresse? Oj, länge sedan. Jag var liten. Vi har ett gammalt sommarställe, ett släktställe i Sikvik heter det. Gammalt fiskeläger strax söder om Gävle. Där jag växte upp på somrarna och där var det mycket sådär. Vi hängde liksom nere i Sjöbon och båthuset och bryggan och meta löja och fånga spigg med hov och så här. Där började det. Bambuspö och rödvitt flöte. Ja. När kom du in i sportfiskebranschen? När jag fick körkort kan man säga. Då, när jag var 15 till 18 eller något sånt där så var jag mycket upp i... Min pappa dog när jag var 15 i hastig hjärnblödning och sen fortsatte min morbror att ta mig upp till fjäll så där. Sen när jag fick körkort så de somrarna som han inte kunde följa med, då var jag tvungen att finansiera mitt fjällfiske. Och jag pratade lite tyska sådär hyfsat. Så, och de hade mycket tyskar i Dammån där jag var på somrarna. Så jag började guida folk, guida tyskar till fjälls helt enkelt. Och så fick jag bo och fiska gratis då. På den vägen är det. Det låter spännande. Har du något tips till mig som vill in i sportfiskebranschen? Ja, visst har jag det. Kör så ryker. Ge det inte, utan gör det du vill. Liksom. Det går. Men var förberedd på att det kan ta ett tag och liksom få det att funka ekonomiskt. För det är ju inte världens rikaste bransch. Ska du göra något för att tjäna stålar, då kan du göra något annat. Men ska du göra det för att du brinner för det, då var envis och kör på så hittar du en väg så småningom. Har du några mål inför 2015s fiske? Ja, jag ska faktiskt försöka ta min största fisk någonsin när vi filmar marlinfiske på Madeira. Jag har fått en bunt marlin, men nu ska jag slå ett PB tänkte jag. Och då ska man upp mot halvtonnet ungefär, så det är målet. Ja, det låter spännande. Tack så mycket.